Och det var ibland, tycker jag, svårt att se någon riktig röd tråd genom det hela. Men hon började ju med det som är Kristdemokraternas starkaste fråga, vården. Där känner hon sig på hemmaplan, så att säga. Hon kan, argumenten sitter i ryggmärgen på henne. Kristdemokraterna vill ju lägga ner regionernas sjukvårdsansvar. De vill att regionerna helt ska bort från sjukvården. Och det är en stor fråga för dem. Och Kristdemokraterna har också ganska starkt förtroende bland väljarna just när det gäller vårdfrågor. De har satsat på vårdfrågor ganska länge nu. Så att det, där la hon ju ut argumenten sammanhängande. Sen hoppade lite mellan olika frågor, som sagt. Precis som alla andra partiledare så tog hon upp kriminaliteten och att det är helt oacceptabelt som det ser ut nu, att man ska inte behöva vara rädd för att gå ut på gatorna. Hon lyfte också fram det här med att lokala butiksägare trakasseras. Och just den delen har jag inte hört i de andra partiledarnas tal, så att det kan ju möjligen sticka ut lite grann. Mm. Ja. Och i samband med just det här med brotten så betonade hon också familjens betydelse på ett sätt som kanske de andra partiledarna inte har gjort. Nej, precis. Och det är ju liksom Kristdemokraternas ett fundament i Kristdemokraternas politik, att man då lyfter fram familjens betydelse i alla sammanhang. Sen lyfte hon ju fram, hon pratade om ett förslag som Kristdemokraterna kom med tidigare i veckan när det gäller att bekämpa svartjobb och illegal verksamhet på arbetsplatser. Men hon gick inte in på detaljerna i det här förslaget, men det går ju då bland annat ut på att man ska, all de här samordningsnumren som finns för de som inte har personnummer, de vill Kristdemokraterna vilande förklara, alltså ta bort. Och man vill lagra, söka upp och lagra biometriska data, som det heter, alltså typ fingeravtryck och liknande, på alla utlänningar som söker sig till Sverige, för att komma till rätta med att man utnyttjar arbetskraft som inte har riktiga tillstånd och svartjobbar. Och det kanske var medvetet som man undvek att gå in på detaljerna i det. Jag vet inte hur det hade tagits emot i det här talet. Sen kanske det blir lite för krångligt också att gå in på detaljer.